dags igen för årets största test. I början på juni månad varje år. En hel drös med kärar som ska prova en massa öl. Och vi ska utse den öl vi tycker bäst. För är ölprovningsdags i Djurås. Ja, en tradition som är känd i hela kommun. Vi provar mörka öl och når det samma ljuset. Och vi hoppas vi ska hitta den som är god. Och vi börjar lite försiktigt med dopp för dem som vill. Och sen så ska vi käka lite mat. Det är nog lite sanna. Men sen så börjar vi testa en massa olika öl. Jag äter råkar och blir en liten fest. Ja, det är ölprovningsdags i Djurås. En tradition som är känd i hela kommun. Vi provar mörka öl och når det samma ljuset. Och vi hoppas vi ska hitta någon som är god. Ja, det är ölprovningsdags i Djurås. En tradition som är känd i hela kommun. Vi provar mörka öl och når det samma ljuset. Och vi hoppas vi ska hitta någon som är god. Ja, vi hoppas vi ska hitta någon som är god. Det tror jag nog.